Innan jag börjar med den här videon så måste jag såklart tacka något enormt mycket för att kanalen har nått 1000 prenumeranter. Det är helt sjukt att tänka att den här kanalen har nått 1000 prenumeranter. Och jag kommer att prata mer om det i slutet på den här videon. Men jag ville bara i början tacka något enormt mycket för denna milstolpe. Tack så mycket. Inför varje säsong så brukar det alltid vara en hype kring en spelare. Det kan vara spelare som har presterat tidigare i Allsvenskan och som förväntas ta ett större kliv den kommande. Men framförallt så brukar det vara nyförvärv som oftast får en väldigt stor hype kring sig i och med att man ser vad de kan göra på highlight reels och vilken typ av spelare som förhoppningsvis ska kunna förbättra laget för att kanske pusha mot ett guld eller överlevnad eller vad lagets mål är inför säsongen. Men såklart så brukar det alltid vara så att det finns spelare som gör en besviken när man väl har spelat en del av säsongen. Och Allsvenskan 2023 har verkligen inte varit något undantag för det. Så jag tänkte gå igenom några spelare som hade en stor hype inför den här säsongen men inte har levt upp till dem så här långt. Alltså helt enkelt Allsvenskans största besvikelse så här långt. Gillar ni denna video så är det bara att gilla och prenumerera och så hoppar vi bara in i det hela. Den första spelaren på den här listan är en bajare och jag tror vi alla vet vem jag snackar om. August Mikkelsen. Inför säsongen så köpte Bayern in honom för rekordhöga summor, 15 plus miljoner och säkert lite sign-ons och sådana grejer. Man kan lugnt säga att han har varit en besvikelse för den kostnaden. För 15 miljoner på en offensiv spelare så förväntar man sig att de ska kunna göra lite fler skott på mål än man har. Han har inte registrerat ett enda skott på mål en tredjedel in i den här säsongen. Han har bara ett enda mål som kan ha varit ett självmål som vissa säger. Jag har inte koll på det själv, ni får gärna kommentera den. Men ja, det är verkligen 15 miljoner för Mikkelsen och han har inte alls lyckats leverera de siffrorna som man då behövt. Man kan lugnt säga att han har varit en av Allsvenskans största besvikelser utifrån det perspektivet. Många kommer säga att han har spelat på fel position, men samtidigt kostar det 15 miljoner och är en offensiv spelare, då ska man i alla fall kunna förvänta sig att man kan göra lite mer än vad det han har gjort så här långt. Så Mikkelsen för mig är en av de största besvikelserna i Allsvenskan så här långt. En andra besvikelse kommer från AIK, Jimmy Durmaz. Inför den här säsongen så hade ju Sebastian Larsson, Mikael Lustig och Per Karlsson slutat. Och med det så behövde AIK en del ledarskap in i omklädningsrummet för att göra upp för det tomrummet de tre skulle lämna bakom. Jimmy Durmaz värvades in för det. Och man kan lugnt säga att det har inte varit den mest lyckade värvningen så här långt. När han väl spelat så har han kanske som bäst sett okej ut. Han får väldigt mycket kritik för hur AIK går ju för tillfället och dessutom så är det nu snack om att han kan ha skapat lite drama utanför planen med lite sprickor mellan han och Brännström och han har inte alls levt upp till det man värvade honom för. Nu var det såklart väldigt svårt att ersätta de här tre man tappade men samtidigt så känns det inte som att den här värvningen kunde ha gått mer fel i och med att det var en hype speciellt från AIK-led inför säsongen. Så för mig är Jimmy Durmaz enkelt en av de större besvikelserna i Allsvenskan så här långt. Min tredje besvikelse är Pontus Dahlberg från IFK Göteborg. Vi har sett vad han har gjort tidigare i Allsvenskan i BK Häcken och sin första vända i Göteborg där han var en målvakt av klass för allsvensk rang. Och så dessutom efter det så har han fått erfarenhet från Watford och i engelska lägerdivisioner och med det så skulle man tro att han skulle kunna vara en toppmålvakt i Allsvenskan, vilket han under en bra dag är. Så här långt så har han kostat Göteborg en hel del poäng med några misstag. Jag kommer bland annat ihåg mot Hammarby när han tappade in ett enkelt mål mot Sadiko där. Och så mot AIK på Friends när han ger bort en boll till AIK och de kvitterar. För en toppmålvakt som skulle ersätta Werner Hahn inför den här säsongen så har det verkligen inte levt upp till de förväntningarna. Och jag tror att han kan bli bättre med tid, men så här långt så kan man lugnt säga att han har inte varit den mest lyckade värvningen. Min fjärde spelare är Viktor Edvardsen från Djurgården. Viktor Edvardsen hade en väldigt stark säsong förra året, framförallt i Europa när han bland annat gjorde mål från halva plan. Han gjorde 9 plus 9 i Allsvenskan och dessutom så fick han nu inför den här säsongen mer lagkamrater att leka med som en Oliver Berg till exempel. Men den här säsongen så har han inte fått det att klicka.
Jag personligen har jämfört honom lite som med hur Selmani var under andra året i Hammarby, där han typ gör det han är bäst på, men han får inte poängproduktionen att riktigt lossna. Nu har han under den här första tredjedelen av säsongen gjort ett mål, och för någon som skulle vara en av deras stora målskyttar så är det absolut inte godkänt. Nu är det till och med snack om att han skulle kunna gå till Göteborg, och att han går ut i en hel del intervjuer och verkar inte direkt ha att bli utbytt på bästa sätt. Så för mig är Edvardsen en av de större besvikelserna i Allsvenskan 2023 efter så här långt. Den femte besvikelsen för mig är någon man kanske har glömt lite, men som för mig ändå är värd att ta upp i den här videon. Fortune Bassey från Degerfors. Kom ihåg att inför säsongen så lånade man in honom från ett lag där han hade spelat Champions League med. Och för att Degerfors ska få in en sån spelare så blir det ju såklart en förväntan på att han ska kunna hjälpa dem att nå så högt de kan, och att han ska kunna vara den där farliga målskytten och det som Degerfors skulle behöva efter att Omar Faraj lämnar för att införa den här säsongen. Av vad jag har sett så kommer han mest in från bänken, och när han kommer in från bänken så har han en tendens att vara rätt så anonym. Det känns som en spelare som har haft lite tur att någon som Dijan Vukojevic och Rasmus Örqvist har ändå fått ihop en ganska så fin produktion. För hade de inte det så tror jag att den här hade gjort extra ont i Degerfors. Men jag tror så här, om man lånar in en spelare från Champions League, ett Champions League-lag där han har spelat Champions League med, då har man höga förväntningar. Men det har han verkligen inte levt upp till så här långt. Så utifrån de ramarna så skulle jag säga att han har varit en av de största besvikelserna i Allsvenskan. Och den sista besvikelsen i den här videon är från ett lag jag redan har tagit upp, men det här är verkligen en som jag tycker är värd att ta upp också. Victor Fischer från AIK. Victor Fischer, inför säsongen, det var snack om att han var för bra för Allsvenskan med de meriter han har, den skicklighet som han besitter, och att han skulle kunna vara med Arnor Sigurdsson när det kommer till hur bra han är i Allsvenskan. Så här långt så kan man lugnt säga att Sigurdsson har varit klart bättre än honom. Såklart med honom så har det varit en del skador, vilket har varit en klassiker genom hans karriär. Men även när han har spelat så tycker jag inte riktigt att han har varit jättebra för AIK heller. Till exempel så har han haft ett par jättelägen som hade kunnat leda till att AIK kunde haft 3-6 poäng mer än vad man har just nu. Och hade man haft dem så tror jag inte att krisen hade varit lika illa i AIK som den faktiskt är just nu. Utifrån det perspektivet så måste jag säga att han har varit en besvikelse. Såklart så tror jag att det fortfarande finns en väldigt bra fotbollsspelare i honom, men fortsätter han att vara så här skadebenägen och ha svårt att sätta bollen i nät så kommer AIK bara fortsätta att bli lidande av det, i och med att det här är en spelare som är menad att vara riktigt bra och för bra för Allsvenskan, som man sa inför säsongen. Men där har ni alla spelare som jag personligen tycker har varit en besvikelse i Allsvenskan så här långt. Ni får gärna kommentera vilken spelare som ni tycker har varit den största besvikelsen i Allsvenskan så här långt. Men nu såklart så måste jag gå in på 1000 prenumeranter. Helt sjukt att jag har nått den siffran. Såklart vill jag ju fira den milstolpen något ordentligt. Men såklart måste jag ju fira att jag har nått 1000 prenumeranter. Jag har sett en del säga att de vill ha en face reveal från mig. Däremot så har jag inte utrustningen för att faktiskt göra det tyvärr. Så det kommer nog bli lite svårt att göra. Men en idé som jag har som skulle kanske vara bra alternativ är en Q&A. Men ni får som sagt gärna kommentera vad ni skulle vilja se för att fira 1000 prenumeranter. För det måste såklart firas. Tack så mycket igen, måste jag verkligen säga. Men det var allt för denna video. Om ni gillar den så är det bara att gilla och prenumerera. Om ni inte gjorde så är det bara att dislike och kommentera varför ni inte gjorde det, så jag kan utveckla dessa videos. Men det var allt för idag. Ha det så bra.